Jag skulle vilja tipsa om två romaner att hålla koll på. Först ut, Den sista migrationen. En debutroman av en författare från Australien. Den handlar om Franny, vars kärlek till fåglarna och havet drar med henne på en fasansfullt farlig resa. Hon har bestämt sig för att hon ska migrera tillsammans med de sista silvertärnorna. Och silvertärnorna är faktiskt den fågel som migrerar allra längst av alla djur på jorden. Så hon hittar den sista flocken på Grönland och är fast besluten av att hon ska följa dem hela vägen till slutdestinationen Antarktis. Så hon hittar en fiskebåt, en av världens sista fiskebåtar. Hon får åka med och den fartfyllda resan kan börja. Det här är en otroligt stark roman som är fylld av sorg, hopp och frihet i en tid av fruktansvärt svåra klimatförändringar. Alltså jag kan inte riktigt göra den här boken rättvisa. Den är så bra. Den måste läsas. Det är liksom en bok som man känner den på vartenda ord. Alltså köp den, läs den, låna den, vad du vill. Men se till att du har den här med dig. Och om du gillar det kräftorna sjunger så kommer du verkligen att gilla den här. Så har vi en irländsk författare. Också en debutroman, Edith och Julian. Det handlar om irländska Ava som bor i Hongkong där hon lär ut engelska som andra språk. Ibland så träffar hon Julian som är väldigt upptagen med sitt viktiga bankjobb. Och han bjuder alltid, det är alltid han som betalar när de är ute och äter. Han har inga problem med att låna ut sina kreditkort till Ava. Vad han däremot har problem med, det är att säga att han älskar henne. Så kan han iväg på en jobbresa och Ava träffar istället den väldigt spännande juristen Edith. Och de börjar ses och ganska snart är deras möten någonting som Ava verkligen ser fram emot. Det här är en fascinerande roman om kärlek, sex, relationer och klass. Och du som gillade Sally Rooneys Normala människor ska verkligen läsa den här. Jag tror att du kommer gilla den.